Där bilen släppfältet i V64:ans fjärde avdelning, V4:ans andra. Snabb ut invändigt nummer 1 Black Snapper. Här kommer det på utsidan 3 Aha. Nummer 3 Aha utmanar 1 Black Snapper om ledningen. 3 Aha tar över ledningen från 1 Black Snapper. Sedan som 3 4 I Tuma. 1 Black Snapper då ute först i andra spår när vi strax ska ur den första svängen. Kommer upp utvändigt om 3 Aha. Nummer 1 Black Snapper på väg att överta ledningen framåt först i andra spår. Nummer 7 Such a Surprise. 500 meter på ledande 1 Black Snapper 13,1. I rygg på ledaren då 3 Aha, tredje invändigt 4 I Tuma. Först i andra spår nummer 7 Such a Surprise. Som två i andra spår där har vi nummer 6 7 OM. Följ där bakom i tredje utvändigt av 11 Melvin LA, fjärde utvändigt 10 Pusken. Längre ner har vi som femma i andra spår nummer 8 Limousin. De är på väg ur den andra svängen. Nummer 1 Black Snapper, favoriten i ledningen, kommer och passerar 1000 meter på 16,4. Går strax ut på slutrundan med nummer 7 Such a Surprise på utsidan. Ryggledaren 3 Aha, andra utvändigt 6 7 OM, fjärde, tredje invändigt 4 I Tuma. Vi har 11 Melvin LA som är 3 i andra spår, där bakom i andra spår 10 Pusken, följd av 8 Limousin. Strax ut på den sista bortre, mindre än 800 meter kvar. Knappa längdens ledning där framme för ett Black Snapper med 7 Such a Surprise på utsidan. Rygg på ledaren 3 Aha. Du attackerar 10 Pusken snabbt i tredje spår 1500 meter på 16,1. Nummer 10 Pusken tar sig fram som tvåa, kommer upp utvändigt om ledande ett Black Snapper som är inne i slutsvängen. Nummer 1 Black Snapper leder med 10 Pusken på utsidan, där bakom följer 3 Aha i andra spår 7 Such a Surprise. Som femma placerad 3 invändigt 4 I Tuma, andrans favoriten, men det är nummer 1 Black Snapper som rycker. 1 Black Snapper har ryckt här vid upploppets början, 10 Pusken följer där bakom. 1 Black Snapper ut i andra spår igen då, nummer 10 Pusken. Det är 100 meter kvar med 1 Black Snapper i ledningen följd av 10 Pusken. Thomas Urberg på väg mot segern, har kort bit kvar till mål bakom 1 Black Snapper. Resultat lopp 7 V64-4 V42 Dr. Chats B-tränarserie 2018 omgång 2. Här segrade nummer 1 Black Snapper Thomas Urberg. Tvåa blev 10 Pusken.
Thomas Aurell, 3 nummer 13, Ankel Di Poggio, Edwin Seca. Ordningsföljd 1, 10, 13. Segrande Black Snapper är upphörd av Reposit AB med flera, ägd av Stall Duplex, tränad av Lars Järpedal och körd av Thomas Urberg. Välsa kretsen kring segrande Black Snapper, hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln där det ska förrättas prisutdelning. Varsågoda. Grattis Lars. Tack, vilket fint pris. Jaså? Ja, trevligt. Vad säljer du det? Ja, får se. Någon fin hylla hemma. Jag har inga hyllor nästan. Någonstans sitter vi i en plats. Inte du snickare? Jo, därför det... Kan man bygga en hylla då? Det är därför det ser ut som det gör hemma. Man hinner aldrig med det. Det är hästarnas gällande, vet du. Vad gäller för den här hästen, tycker du? Nej, men vi får höra vad Thomas säger. Men det känns som att han är gedigen. Han gör sitt jobb varje gång, tycker jag. Så att det är en jättefin häst. När börjar man ana talang? Ja, han har varit lite sen och så, men han har alltid känts som en rejäl häst. Så att, det var först nu sista halvåret eller drygt halvåret som man börjar känna att det kan bli en riktigt bra häst. Vad sa du till Uber inför loppet? Nej, man behöver inte säga något till Thomas. Något sa du väl? Nej, han är rutinerad. Vi diskuterade om vi skulle köra jänkarvagn eller inte, och då tyckte Thomas att det är mycket bekvämare att åka kusten, så blir det. Vi får prova det en annan gång. Nej, men det är inga problem med Thomas. Han är så rutinerad så vi bör aldrig diskutera några detaljer. Så. Grattis. Tack. Är det bekvämare att åka custom än bike? Ja, det får jag nog säga. Hur är Black Snapper att köra? Ja, förra gången var han rätt så peppad. Men idag var han lugn och fin. Vart vill man ha dem? Ja, lite lagom helst. Det är det bästa. Men nej, det flöt på hela vägen och han, precis som Lars säger, så gör han sitt jobb på ett bra sätt. Fan enkelt. Vad lugn och avslappnad du ser ut. Ja, det har ju gått vägen nu. Så ska vi snart ut med nästa. Grattis. Tack så väldigt mycket. Thomas Urberg vinner Dr. Chattes B-tränare-serie med Lars Järperals Black Snapper. Segreflering då, lopp 7, V64-4, V42, Dr. Chats B-tränarserie 2018. Och här kommer vinnaren nummer 1, Black Snapper, ägd av Stall Duplex, tränad av Lars Järpedal, körd av Thomas Urberg. Spelsiffror.